Jag heter Niklas. Jag har sambo, två barn och har nukleus 8 på båda öronen. Haft CI 8 år och har nyligen blivit uppgraderad då, från N6, nukleus 6 till nukleus 8. Största skillnaden mellan nukleus 6 och nukleus 8 för mig, vattentäthet nummer ett. Jag åker mycket skateboard på min fritid. Har aldrig haft något problem med fukt med nya processorn. Nukleus 8 är lite mindre och passar. Jag tycker den sitter väldigt bra på bakom öronen. Jag har en cykelhjälm som jag åker som jag kan spänna och det funkar jättebra. Nya processorn har ju ett läge som heter forward focus. Jag provade inte det mycket i början, men jag satt med kompisar när vi skejtade en fredag. De har alltid jättehög musik på när vi skejtade då och hade lite svårt att höra vad han sa. Då testade jag forward focus och fick en riktig aha-upplevelse. Det var väldigt tyst i bakgrunden och hörde hans röst väldigt tydligt. Och det var faktiskt otroligt positivt. Appen har jag förprogrammerat på olika program. Då använde jag smartappen. Det är mycket enklare att slippa fjärrkontrollen. Jag tycker det är verkligen en stor förändring att få nukleus 8.